Vi har två stycken som är med i 4-sekundersklubben. De åkte 4.90-tider. Och jag är helt övertygad om att Mats Andersson är rätt sugen på att komma in i den klubben också till nästa år. Även fast de safear lite i tonerna nu. Men de är lite mer övningar. 5 dagars racing, 150-170 mil. Och så otroligt snabba bilar. Och sen så ska det slå mellan 7-8 tusen delar. Det är faktiskt magiskt bra. Ja, vänta nu. Känns det bra att bli tvåa? Nej. Du är en sann racer. Hur har veckan varit? Det var väldigt bra, roligt. Jobbigt, men okej, tycker jag. Men har varit okej.